Ja, tack. Jag har sån där mikrofonskräck. Kanske det är det som gör det. Som med denna nämnde så är det Jack Astronen nu. Handskolen har vi har som skolar om 30 år jubileum. Till 30 år sedan skolan tog med det som första nämngång. I visste ju att det var en god höj, näcka och minner så läraren och starfolk om gamla nämngång. Tid som gäng här till så just nu det har det gott. Och det här är så som Michel Lamon markerar i alla det. Det här är röstning med uttryck av sattna. Men den nästa töjman så färre att hittas inte fram i töjna. Vad är det vi vilja vi vinnebus och yrkes uppbyggning. Och allt kunde vara sagt vara sant om att vi skulle med att ha så mycket goda uppbyggningar som i över tillber. Jag kunde se att jag är rätt tujärlest mål. En mål som är lugga aktuellt. Ett av skolåret som det var det första skolåret i Marsnadsgilde för det tredje årsdagen. Och stora spårningen är självande kurser skulle framtida utbyggningar så ut. Vad är det som vi vilja vi akkurat vinna och yrkes utbyggning om. Och det är så vi får att checka från utan nästa timme. Vi har sett att du är som sagt så det är handlar det fram med och sen vi att ge oss ett lov. Och nu presenterar jag Helena panelen. Så det har just inte göra omatur. Men det är alltså skolasgörare och 2 på för arbetsmarknaden som kommer att checkas de nästa timmen. Och så har vi ösne planer om att de skulle passera till spårningar självande. De skulle inte bara lustigt kafé. Klaga folk som är här uppe har att säga. Hvis de har spårningar till det så sätter det äntligen vi ger det inte skjulet från mig. De räcker handen upp och så kommer vi ut med mikrofonen så får de en spårning på panelen. Och som sagt, det handlar det från mig på den här vägen. Hvis de har en spårning till vi detta ger oss lätt lov. Så det står bara i skrammen. Det är så cirka det. Så jag hade vi för att det gör typ år till det första vemmaskinsna. Tog jag att tid har finns en minut eller halv annan till lucka komma vi till det första insparken om det är 2 så var det efter mars men här har jag hade skulle börja i vi här vid den. Och så ger vi bara mikrofonen och vi är i rätten så får det stå på det första vemmaskinsna och för att checka. Det så. Ja, tack för det. Jag heter Wilhelm Pettersen, kör Vinnehavsskolan. Som namnet säger så är skolan öjliga vinnrelaterade. Vi löser gäng att det gått 230 nämligen avlyst av maskinsyne och navigationssyne. Och här bygger vi ett maskinmästare och skipare och navigatörer som generellt. Det är så att folk som kommer ut från Vinnehavsskolan är och byggven till affärer direkta i vinnerna. Och man kan säga att folk från Vinnehavsskolan har i en också större mån mynta där först vinna uppköpt någon generationer. Bäj tar vi bygger bäjmanning och ganska lösle av vistron och skipon. Så syns det. Det är så att det är förskolan men han ska leva upp till internationella krav så att akkurat folk kan arbeta worldwide kan man säga så att arbetsmarknaden tror är som kandidater som kommer ut från Vinnehavsskolan här var försökt alla vägarna som arbetsmarknad och vi såg ju inte att det är de flesta av dem som benyttar sig av hur som överlägger och större och mindre mån från början. Och så jag överlägger tror jag som kandidaten är och faktiskt går i lösningen. Största alltid får arbeta nästan. Detta var det första vi märkte från mina sjöar. Tack för det. Tjej. Ja, god morgon och vi finns ju till lucka att vi genom till våra genom. Jag som säger som vi lämnar sig Ekon Örgård kommer från tekniska skolan i Hall, stående här. Och en av spårningarna som eller ett av uppläggen som vi har säger sin till är spårningen om Akon att vi till förrjun törva en fjällbrottare och bättre vänner och yrkesutbildningar till Florian.
Og vi tar sånn nekvar utbyggingar som bæg her og handelsskolan og tekniska skolan oppi i Høydølen og så fram etter og rundt om i landet. Men jeg hadde absolutt at vi tar bruk for flere yrkesutbyggingar her i Førjun. Det er større tarver og det er også større etterspørsel etter sånne utbyggingar. Vi husker jo kan du kan nevne bare nå, vi, at særlig at det som har vært relateret til kvinner innenfor yrkesutbyggingar, og her er det ganske særlig innenfor handverkerutbyggingar i Hokksund, og de tekniske utbyggingarna, at det ikke er så veldig størst utbåd til kvinner og jenter. Så vi begynner nå en nødvendig utbygging i sommar, som heter tilvirkningsætståere, som er en utbygging som hever vi, en tveiere utbygging, som hever vi tilvirkning av okkara raver, fiskaskrav og så videre. Men samtidig så er det en utbygging som hever kan man säga, lærergrønner som er av C-stiget, allmänna lærergrønner. Og til å få mer vidt om det hvis det er hod til det. Men absolutt nøyot vi nødtsjon og fjallbrøttere tilbøy til teknolog av utbygging. Ja, takk for det. Jeg skal eisen til å skjøtte at jeg kjenner jo handskolen, så jeg pjøst ikke at også sånne unge vil bjøre fram. Vi fører så i år under det her et år høyre handelsprek, som så er det tilbud til de mange som ikke valgte handskolen først før, som har bruk for at oppstige seg innenfor de fagsene som er merkantil, og som har vi vinner og ikke at det ikke skal gjøre. Og det er det som visst også, nå nevnte jeg at jeg skriver nekva rapporter stes og i verden, at det fyrir være en øyla stor tørver i London som lykkes okkom, og følte vi merkantil om hakri utbyggingen, vi utbyggingen som snikvar seg om alt så var rettende, om alt så var boskap, og marknadsføring og eisen løgfrøyslige utbygginger av hakri stiger. Så det er en avgjørelse til okkom å få store parter av tog til å gjenga fyrir seg i Førjun, og her vet jeg så avgjørst at begge handelsskolen, men eisen Vindhavsskolen og tekniske skolen vi eier ressursene, foreleggene og lærerkreftene som saktens kunne være videre geotikken til mulighetene eisen velger å gjøre Førjun. Men som sagt så synes vi lykkes som i Danmark, lykkes som i Norge, lykkes som i Sverige, at kurvan vekser ikke tilsvarende innan de yrkesoppbyggingene som man gjør innan de allmänt dannende gymnasiale oppbyggingene. Og det er en avgjørelse som vi eier at ta i olvara, og sammen med tikkene vi gjør hvordan får vi hettere oppbygginger miljøet til å være så mye overvært og spennende at det blir valgt. Så jeg tror jeg også vi om å sette hele åreskiftet av dagsgrad nå, at vi får ment begge til gymnasiale oppbyggingene, og det er yrkesrettet og faglige og lærlige oppbyggingene, vi får flere timer, og jeg vil kunne bytte om nå til bachelorstig, og jeg vil eisende takke arbeid av timer nekvo som har kanskje særlig avbjørnger, har bruk for særlig lestere omstående for å komme av malvene minimumsoppbygging eller venner hakkeroppbygging. Og i tog sammenhengen har vi så stående hette som heter 2-årige FAS, som er just rettet til okkara folk som har en eller annen grunn til at de har bruk for bedre tog til å ta en oppbygging. Så vi tar nekker avbjørnger, spent på å høre for å gå til tema. Takk for det. Ja, så det er ikke bare gjort alt, ja. Jeg har Selma Lingsgaard, og som talent så er forskvinna for Starsmannafellet. Starsmannafellet vil organisere folk og i begge allmennon og kommunalon størvån, og øysene kan man si private øysene, så folk som starves av Føyatele og innan posta. Og jeg er 34, jeg var på en vi til Kjærfonden, og vi løser ikke til Knøtlån, hjertet til Lokko. Det er store dager, og vi vet at handskolen Førjun er vel eldre enn 30 år. Han er holdt alt fra 30 nå, har vi skilt. 30 år. Så det er en drikk og lang søva. Og Trondgiva stod at folk som er ginger her finner en hotla oppbygging. Og det er nekva å ta imot sånne ginger fra undan tikkon, og velnand til Østfløya tikkon, som er limer i okkara fagfella. Og det er
iverskipet följen är självande och trodde tutningar mycket av vi har ett kvällstofta skola till på. Så bäj förvittne till de unga men också till de äldre var nökta och att man kan man säga samfället för gagn att ha man donale och kreativ krafter vi har vant nu. Och så givas då att här för handskolan en tutningar mycket lökare och ösne och mot till hur vi attla vi framtiden. Tog jag som Elena Vinja och så tar jag Vinja till vi har nekva dikka lärarkrafter för ju. Vi har nekva potential och bättre unga och ta oss som ösne där och bara tillkomna tider då. Och hur så kunde vi så gackhöjda att det har fullt ut och få oss nekvors ord tog jag att Trangivas då att det unga är och tider och samfällagsens tillfånge och väl utbyggning ung är då en större tillfånge. Så att här snurrar ju hur så kunde vi gackhöjda den väl och här är helt givet att handskolan är en tutningar med lökare ösne och tog jag också så vi kan säga kan vi också fälla här runt att i alla fall när vi också till förlaga mening att han har skolan att du ösne möjliga för att uppstiga till sökne att man kan mena att döms emot till allmänna fyrsiding att det är startfolkene som har varit och kan man säga som har en otroligt stora och dicka vidan att börja vi men ösne ötles i Arne har uppbyggt en real kompetens så vi tar det större att det ösne får möjlighet att lyfta sig vidare fackliga så att vi till områden där vi har fjälltåta samfällan så att ja, så det kan man säga inte utblöva det är dåligt att det är man väljer att bli akademiker men det ska också med mo och också ha folk som väljer de mera vad handskliga vägen och mera kan man säga innanför vanliga fyrsiding så att vi har varit jag lättar för samfällan det mest en håll det är något vi har det där och det är att man har möjligheter men att också dona lägger framåt så att ja, här är det spännande. Det är därför jag vill bo i Nye. Det alltid heter också tutningar mycket för framtiden och den inne att vi tänker tanke alltså till områden där man kan få sig södla och så vill jag veta annat sucha samfället och några år så potentialen är stor och ja, tack för visst. Ja, vad det. Jag Nils Winter är inne just som sagt. Jag är glad för att man har sett det i kärja spronna här, tror jag att det är ett kärja som hade öde tidningar mycket. Vi har en större följande där här som fyrköknar i stora mån manglar arbetskraft. Samtidigt har vi att arbetslösa som gått upp är nog så lågt i löpna men här är stället mer än 1000 folk som är arbetslösa. Och det visar att det är en sån tutning hur du matchar den törve som är till arbetsmarknaden vi tar utbyggningarna som fått kaka. Vi konstaterar att det är allt som är arbetslösa här är med en passion ofaglärt. Det är helt tutning att man har en utbyggning men inte kvar som helst utbyggning. Helt tillsammans så vi har en utbyggning folk eisne som är arbetslösa och inte som nekvat hemma. Så manglar vi folk innanför sommarfag och nekvatskast. Jag har alltid att när jag kom ner här så kör jag för bo jag startar budget på utanför här som vi i färre bygden som skola det. Det ger upp en berg när det stora möjligheter och när det är avgörande. Ja, det möjligheterna är det här nu kunde vi huxa något. Vi kan huxa att det inte på tinge på något mata så det är samma på något mata. Avgörande är inte att lära till gå tinge som vi har i våran skolan ut samstånd som vi får in och jag nödvändigt det på då det är något viktigt nice. Och en av de goda tingen som är rätt är att vi i våran skolan har rätt det stora vinner arbetskan och innehåll och skolan är riktigt. Det går vi tror till att jag menar det är fyra tökor som sista ända skulle se att det kan öka större att det är för i Rio och till teknik att man varvar till arbetskan att köra in och att det så för hända framöver. Vi var ofta i vinner som sport kvar för uppbyggnad som satsar på framtiden. Och vi är ofta inte värden att säga att de skulle få läsa till hatta, Du är en bra strategi. Finner någon annan så gärna värda öliga stora manglar ingenjörer och så får man utan ingenjörer i stora mån och så var knappliga i Europa och nekvar arbetsläser. Och så vände det åter och så var det åter manglar ingenjörer och det har inte gjort en idé. Så det är inte vanligt att säga kvar framtiden bjövar, säger att man hickar nekvar framtiden. Men man kan se att det här är så nära funktioner som det alltid törver av. Marknadsföring och södla, tökning och framlärsla, putching och rådskap,
KT och samskifte. Det är sådana funktioner som alltid vill törva i öppna fyrtöken. Nästan löjligt mycket vad det är som du framlägger. Så jag vill säga att det är hvis vi tar det för uppbyggnaden av vågar som det vanligt för att de flesta att kom. Också så rymliga apparat som Selma var inne på. Hackliga uppbyggnader har vi stora törva, särskilt rött i hackliga uppbyggnader. Men vi måste inte glömma yrkesuppbyggnader. Och hvis man inte är arbetsmarknaden för en idé så är det särskilt yrkeslärd folk som vinner, kan man säga, när man skuttar efter. Och som verkligen har törva. Jag hade själv till att det bästa utbyggnaderna är kär som har en god växelverkan mellan praktiska lärare och teoretiska lärare. Jag har själv sitt som hacklig utbyggning och har inte i skolan stora part av livet när ni kommer ut av arbetsmarknaden. Och man bara säger att man kommer ut av arbetsmarknaden och man är inte i skolan att man är inte helt rädd till att det är som det hela bjöd. Här kunde jag ofta också med att de som har en yrkesuppbyggning och som har varit ute och varit i kontakt med fyrtöknar som har part av lesson alla vägen. Jag har alltid faktiskt att alla uppbyggnader kunde lära till form. Har jag inte haft det här som jag säger nu som inledande så kommer vi komma att som att ting. Tack kommer absolut. Tack för det först till 5 och som jag nämnde Johan vi hade den spårning till panelen så rätt i handen upp på WhatsApp sin så kommer jag utvinna mikrofon så får det då vi sätta det spårning och det ger det utkast till chatten. Jag kunde också med att börja med att på som inte skulle göra. Skulle nog släppa fram att han var Nils och Selma till på som det blev nämnt på arbetsmarknaden. Här sidan vi såg vi då har stått om tror skolan att det är vinliga rättare. Kvart är det som för arbetsmarknaden vill ha ut av som skolan och så vinliga skolan. Kvart är det då var det inte något det men kvart är det som man vill inte de som säger det här som kommer ut av arbetsmarknaden de har stått att vi och de som ut av den hinner vinliga skolan och lunch egon och så för sin långt upp och så skolan så vidare. Kvart är det man vill ha. Ja, kan väl ha det som vi som samfälla inte och som arbetsmarknaden inte är självande starsfolk vi hotlar vita så standas väl i kappingen i östen vi och våra grannar. Vi har några avbjörningar hemma och det här kan man se i fackflagsregi kan säga vi vet att det att och som tid något också vita så är då lönerna i långt omkring och här är det alltså ett vethackare än er. Vi vet att ja, och våra grannar för Estland har ju det här var lönerlä som kan snacka väl hackare och så normalt har då väl att hålla kan man säga hålla på tandvägen och till tid skulle jag ut och sälja till arbetskraft och självande det är naturligt att man vill sälja den för så går kronor som tillber alltså men samtidigt och kontorvar att standa och väl kappen så vill ha ung uppbyggven som har en hotla grund att standa så att de ösnen kunde gå ut och kan man säga bygga om man att ta grunderna och att de kunde komma hem och kan man säga vet att samhället är vi så blir ett dickare samhälle av öll och möbler och ökjum. Och ett samhälle som här var väl uppbyggt folk är också en magnet för andra. Alltså vi får andra hända vänner, vi stannar upp väl, vi kunde tillträcka. Kanske kunde vi få andra att komma hända vi oss en uppbyggt. Det kunde vi göra spännande om man kunde haft ett land mitt i Atlantshavet som kanske kan vara en uppbyggt klädningar det för andra folk kan man säga andra folk också. Men ja, generellt alltså vill jag vi ha väl uppbyggt folk så vi stannar upp väl kapping och vi då arbetar några goda tjänst. Nils du nämnde att det är just någon där inte världen vi eller kanske med att fortälja ungdomar kvar vet det skulle löta sig uppbyggning men hur som samla sig ut det vad är det titt arbetsmarknaden vill ha kan inte det ja på det löten så är det inte så för sälja när vi handlar faktiskt som man klarar men här och fram till har vi isen lunch runt att avska frånskaparsättet till att bjöa fler boskapar uppbyggare ut och i behöver vinnevända uppbyggare i större mån ut och se som till att kämpa det här uppbyggare. Men hvis det ikke er hva er det som arbeidsgiverne i det sier at det mangler i stora mån, så er det særlig yrkesuppbyggare. Det er så ikke så til arbeidsløses eller manglende arbeidsløsstødene, det er etterspurning etter arbeidskraft. Ja. Men her er det viktig å si at tid som sitter her i salen, det er tidligere så er det viktig til å forme fremtiden. Det er uppbyggare som tid tjäka och det är väl som tid gör. De kunde eisne bröjta det samhället och vad det är som vi framlägger landet och vad det är som vi skulle experiera.
Jag vet att till exempel handskolan här är innovation och versen står part av undervisningen. Och det här står ju om själva att sätta fyrtjuver stål och eisen att vi virkelig verset av något projekt ute i fyrtjuven och att göra det som man har gjort bättre. Så att vi att satsa på innovation och versen så kan man eisen göra det man ska vara några nya fyrtjuver och några nya vinner. Så jag har då vinna för att ändå just skapa nya gröna innovationer det är för lite vinna det är ett lösa det här ungdomar som vill då. Skulle det inte roja det så? Jag vet inte om jag förlåt lite där. Alltså i halt att där kan det som gjort där var så att första fyrtjuver brukar ställa in som redan någon på det som heter alltså research and development men första fyrtjuver är också det innovativa och så att kan det det är så att det går till att ha nya produktionshattar och i bruk och till värmening. Men det ska sägas att ta i omfall kommer ut vid någon nya idé och till ofta det som kan sparka igång i någon ny ting. Och här och fram kan det är viktigt att omfall vita vad krävs visst det att det är igång vid något som är stående under fyrtjuv. Så kunde också ha fått mikrofonen där syns ju med skolastjörn har vi en ställen till dömes i Danmark som det så ofta samarbete vi är här vinner uppbyggnaden här är inte så grövligt attraktivare mot till uppbyggnader alltså tillgången är då kanske att han är trottar med igen är sitter stagnerande så det som det är direkt att sälja tycker jag skolor emot till skolor kanske det var det traditionella gymnasialen kunde se det uppbyggnader är kom det är det som du upplever just nu. Ja, det hade man kan säga tror jag att och till Sverige som du säger till oss i Danmark och London runt om och kon att det var ju kan låta mig säga på hända men jag vill säga att så där att till dömes är det inte så fullt affärer och en utstisubbygging. Hur är det? Ja, det är så spårligen kvar stävda från till och tror jag så spårligen hur kunde vi bryta den upp och det är ju hade ju inte rätt. Men märker du det alltså är det inte finare för i Höjdalar för att stå in i skolan? Ja, jag placerar på samma till finast affären i Höjdalar och näst finast till handelsskolan och tre finast till tekniska skolan. Till att undra hur är det så? Men det så tusen då för att sälja tunskolan kan det där? Säkert men till målet att det till han men hade ju själv en generell hållning i samhället för äldre inklusive själva som har varit vi det är att det skulle få en så gå upp i jobb att känna till de studentskolan och vi det där störsjon och tar möjligheter som tar över till ju du kan det så lackna och det gör ju öligt spännande fint att du kan föra till att det annan som men lucka för att runt av kan jag snart färnas alltså är det ett praktiskt problem för det twin school att det kanske inte är så kul att få in så där jag har det någon gång så finns med lämna ja nej jag vill se hur det dagliga mest av det här men du ska göra mer för att få fylla skolan twin skolan stor upp alltså ja och som du själv nämner när det var nytt som nämner det här att tarven för handverkaren i det att är öde större och det kanske att den största tarven i lötne och vi mest av det var det ska så lite till dömes har vi hört om elektriker som för i norra för tjäna nekva pengar och ha goda träder och så framväxt så visste det sig till senaste upptökna att vi hade en rikvo av omsorgen till eldatorerna. Och här stämmer inte att bara att han hur gynnsjö skola kan föra i norra. Men vånen är släpper lärare och här vi kanske föra vidare. Det blir knappt nog så fullt att föra av eldatorerna. Så det hanker näck samma vi kvadratspåren och så. Hvis du flyttar i mikrofonen jag vill där med till 20 lektion att Tunskola för ut aktivt i nationalfärfer kommer vi se att för en ölla fängade lösningar här som har runt att sälja Tunskola det som att de kunde. Du nämnde själv hur jag det är arbetslöshet. Det som kom ut innan alla grundskolan, det får alla arbete så att säga. Märker du att lugga att det är inte tropult att flytta till skolan för? Nej, inte men till alla tøyer vi är inte upp och ner vid tillgången till Vinnerhögskolan. Det så att jag kom till Vinnerhögskolan jag Vinnerlövla. Så det är en praktiska utbygging och är en ändla jag skolan så jag kan.
för att komma in så att det är inte alltså så lugga till att komma in. Du ska ha en relation till vinnlöv och arven så det är en ändlig uppbygging och du ska ha några praktiska förläggar först. Men det är så att tillgången har nog så svingande. Det är lösningarna som du ser till det är några skäl att det var att ta väl en alldeles där kan man säga. Men möjligheterna eller arbetsmöjligheterna för kandidaterna som kommer ut från Vinnerhögskolan det är lektörer eller men är brott rättligen det sist och 15 år. Alltså bättre det har fyllt gång det och jag vill nog säga det speciellt det där nu är det inte norra men speciellt är det ganska oljevinnan som har varit en eye-opener för tar sig komma ut från Vinnerhögskolan. Det tror jag att om vi inte har några produktion eller några destillerier och oljevinner här så är man blir förståelig vid att vinna och kommer tattar på oljefilm har varit kvar och här har vi oss fram och fortalt vad för möjligheter är och så. Själva arbetsmarknaden är brottor. Nej, och möjligheterna blir mer kännliga ett månad. Helena, du lyckas flytta mikrofonen sin till in. Nu var jag kan säga han rangerar i listan men är det ett praktiskt problem för handskolan det vi rekryteringen? Alltså man kan se att det praktiska problemet vi har skolor som har sin mindre volymen än är att välmöjligheterna till nämnden kunna bli inte färre till att man upprättar ju inte ett håll på 5 och 6 nämndar helst inte hur så är. Det vill säga att det som man i verkligheten har haft är välmöjligheten och till att finna en så fjällbröta inte så gymnasial uppbyggning som möjligt kan bli en dramaska är att vi tillsammans inte är någon till att halta ödlen till välmöjligheten upp, ja. Det är så en möjlighet som vi kunde göra när vi flytt in i skoladelen. Du tar få den en extra fjöld som vi kunde lyckas som samstarva vi. Det som vi kunde huxa med lagt att säga är ju helt spännande spårning om känslor och marknadsföring. Alltså det är såna grundläggande strukturer. Alltså hvis man hickar efter Örn London så jag vet de ser att Österrike här är parten av de unga som är i anarkistisk och vinnelösrättad uppbyggning är 42%. Och hvis du tänker Holland så är det 23% och Schweiz 35%. Alltså så stor procenttal av ungdomsårgången är i anarkistisk och vinnelösrättad uppbyggningsprocess. Så här har det höga tecken och på en eller annan måte är parten av arbetsmarknaden alltså vi till att sätta vi och ta arbete i för praktiska uppbyggningen ödlontoja. Och så Tyskland här så hänt också snedet från 1988 och fram till det är han avhon fallen från helt upp från mot 40% och ner mot 30% under det. Och Danmark ligger nere av cirka 45% och i halvt vitt lite sen ödlon då alla är som danska. Det vill säga att det är några strukturer i uppbyggnadspolitiken och i arbetsmarknadspolitiken som vi skulle ägna förhålla oss till. Och ett praktiskt problem som vi bär Ekon och Willem ju långt har varit inne till detta är att ha någon praktikplats, någon läroplats så att den växeluppbyggningen ägna viskar till ödlon. Alltså det är ju förfärligt hvis onkel börjar av högskolebredden och så 3 år fick jag vidare vad ska till världsplats för det här. Alltså du först just med uppbyggning litna. Det är det som upplever som vill ju lära. Det blir på en FS-byggning eller en SCT-byggning. Och så när jag okej, nu är det en läroplats innanför de branscherna som vi har ihop till att arbeta i. Så det är ett problem, eller inte ett problem, men det är spårning som vi äger till större allvar. Och så löser vi det. Vi vet väl att den över tro på spårning är löser, men vi nöjer sig att för att få en lösta, för att varva detta fjällbrötna. Och det lukar också bara lagt att säga att dessa rekanningarna som sagt säger att innanför 50 år så blir det en överhandsstor törr av ekonomiska kandidater, alltså kandidater som har budskapsfröje som fag och ägna samhällsbudskapare kandidater. Det vill säga folk vi hör uppbyggning innanför tyckare fag. Men det kräver så att man ägna väljer profilfagen upp på ett A eller B-nivå för att kunna släppa in och ha det. Och vi tar PhD-studerande, alltså vi tar helt många grafiska örsnor som ska ligga under
till att vi kunde ha uppbyggning på en hög nivå. Så det är en strukturer och inte bara marknadsföring. Hvis vi flytter Nils til å markere, hvis du får lykke høyt å svære på det som sagt her til. Ja, lykke til å fatte det sørste som Helena sier. Vi hadde eisen i vinningen til Øresland flytning at vi revfester budskap eller utbyggingar, eisen i Førjøen. Og her har vi det vinningen hos noen bjør til å røyne å få flytting til PhD større innenfor budskap og sett sånn. Hvis det allmänna fra sånne så er sinne for inn vi flytting til det større. Hvor skal vi til? Ja, så man kan säga att här är inte något budskap eller uppbyggning av stånden. Alltså det som är hänt är sånt att man har upprättat sig sinter av futsalånga, men vi börjar än efter att söka sig vinner att det är uppbyggnad så vi gärna vill ha. Så vi bara för att fortsätta att dela efter utan att det är ett annat miljö som har loftat att det söka en idé och innan visst man för andra så vill rävfästa vinnervända uppbyggnader så det vi gärna hjälpa till läst. Men det PhD-stipendiater her ute i vinden, altså er vinden til røye spyrir som noen penger og i så fattelig at allmänna system, nå tar seg Helena om strukturer, om allmänna system er til røye bjøda fram? Ringt jeg med å si at nu akkurat hos store avhånd men vi har fyrver ute og kan avhånd til fyrtøkene, og her er viss jeg vil ha avhånd fyrtøkene. Men det som jeg egentlig ber om vimerskning til, det er det som Helena er inne i, det er nemlig hva er det för skipaner som vi själva speklar på nu i. Vi speklar på nästan alltid i Danmark. Bäget att det är grundade fyrtøy och eisen att det inte grundade fyrtøy. Hvis man tänker efter Isches uppbyggningen så är Danmark nummer 20 i Europa på Öland på front. Det är det äldste närmingen till det börja till det största frafallet och som vi lämnar in i till den minsta procentparten att jag kan säga att jag nämnde att danskar är i mig allt det äldste som börjar på inte så byggning. Så danskarna börjar, då har eströgarna vid liten vid sina uppbyggning 2 år i mig. Och tror jag alltid att vi må vurka akkurat horisonta center, inte bara hitta till Danmark, men hitta efter London här som där rent faktiskt vurka är rika att lägga en inte så byggning som är populär och som har högre status än det som jag kommer in i Janne. Och här som det är naturligt väl till att du tar en inte så uppbyggning och här som du kan läsa vojar från inte så uppbyggning till är naturligt. Så är alltid det att nu lötande fokuserar man över på att i Danmark ska man vill reformera sina uppbyggning så att de kan bli bättre och kunna vidlära när att tog in. Push på att det så rätt faktiskt här var just en skip så viktigt. Arne Slepper Nils, så kan du også sammen at det finnes det jo på, altså hva er det som henter vi okkara vindeløyve og okkara budskaper vokste og så fattelig at tilgang til det vindelige oppbyggende, om det er stakk ned der, som du ikke fast, det som du sier, du etterløser sånn ikke? Ja, altså det er sånn at fyrtøkene ikke kunne bjøre seg frem til å gjøre løgnet arbeid som det annars kunne, hvis det ikke var ferdig startet noen. Og vi tror langt i det er det fyrtøkker som velger ikke å bjøre på arbeider, tror at det er vidt ikke det her arbeidskraft. Det er at det er egentlig akkurat budskapsvokster, vi vil være fatakere av at vi ikke har tilgang til det arbeidsmiljø ved den røtte kvalifikasjonen. Så det var også på som at her vi praktikkplass, læreplass, som skulle være til hvis det vindelige oppbyggingene skulle vekse. Sørst du det i praktikkplassen her ute? Praktikplassen vid det är något ett för fan. Men jag kan säga att det som vi känner något väl till Tjockholm. Vi har rätt att vi har sett och i allmänna fyrsittningen och det samma kommunalen. Här är det otroligt lite sätt vi av Närmegård, det är sånt Arne. Men nu har man så, Österna politiska så ju melda ut och sagt att man inte tror att det skulle vara flöjre som skulle, kan man säga, vara sett vi. Och vi har sett flera lösningar efter folk till de som skrivstår där då. Och det är väldigt öliga, kan man säga, såltet och sånt Arne, men nu är det alltså helt näka. Här är det glottar alltså? Här är det glottar hemma, ja. Och så har vi vunnet att Östens bröj sitt ärstande. Så Nils är inne i alltså hvis vi nu kommer mangla öll teg och i tar imon faken som det är så tragiskt att höra att kanske också ser minne staten än annat och i allt det lilla samhället vi är en håll det skulle fungera som samhälle. Så är det näka vi må då virusmäta och lägga virus ut här. Hvis ikke okkar ungo bløva håndverskare
och täcka tej alltså täcka eller innanför handsvinno eller ära vinner som så ända där ju var sagt att vi får en vandring av folk som har attackat sig till störven hvis budskapet ska stega upp och så är det inte vet att vi ska må ganska importera nekva främmande arbetsmiljö och vad gör det så att vi så sucha hvis vi tar som omvåkning det är att han kommer lönaläge under trust och man kan sucha det som jag vet inte känna till det och det har som sociala dumping. Det går för att man kan man säga att det blir så grav arbetsmarknad och kan man inte filtra shoppmalon och man får underbjöar alltså för det får lägre löner och det tror jag så det är så lönerna lackar i huvud generellt visst det är något som för fotofest. Så här är det avbjörningar det är mer att tutningar mycket att man får virusmätt och att gå så tutningar vid håndverksmän kan säga att uppbyggarna är så till samhället. Och Danmark det är att vi skulle anse efter spela spekla om Danmark men det är jag ser och jag inte har svenska statsministern men funnit över här hon var att det nämligen nu säger vad ska och törvar uppbyggningar innan håndverk och att vi skulle färra han vägen tror att det är simpelt en blir en underskott alltså det är simpelt mangla folk alltså ung som bara bort ut vinnerna att det är liv att det kan vara bort en det stäcker det bara innan så man lukar men att det något gång blir kött och då är så att det snacka alla borstor så visst det här spårningar så att det här vi gör det här tycker in på östra till chat det trots allt tänker det handlar om så igen här rör här så tycker han upp och så tar vi det så men nu har det då så man kan nämna som skolan och lägga status och att man vill som oftast höjda det framåt. Men är det några möjligheter man själv och bränder hinna skolan i mot den naturliga bränder tycker vi höjda då. Vi har också om ekotosorment ja han teknisk skola till er ja det var alltså det som skulle lägga sig för det här. Man är det några man finner att jag aktivt för att bryta det vi att vi ska catch milk in ändan eller hur ser det? Ja, nu nämnde jag det som inte ganska löj vi har sett to som point men det blir som du säger att det är nejot att man upplöser och vi stora mål är till avvetenhet. Nu känner jag tekniska skolan från Botnia och här är det sera donade nämnder som verkligen får en gå från där och som också verkligen kommer vidare i lönen för att vidare i uppbyggnader och till nästa möjligheter. Och här vill så säga lycka till att säga att och tekniska skolan här har vi inte min tvär akademiutbyggnader alltså tvär stiftelbojar gänga utbyggnader som vi har nämnt där produktionsteknolog och pitchtekniker och vi tar atlander att täcka fler. Så det är inte det att det inte är punkt men troblasen är det att det ligger ut i samhället och jag har försökt nu kanske det synder tjejt att säga att föräldrarna har en part men också i folkskolan. Jag tycker att upplysningarna i folkskolan från till början första klassen och fram efter är inte nog öppnar och nog grejer till att det är inte bara till så näkvar i mycket möjligheter. Det är näka som också är till handelsskolan. Det är också näka som är till teknisk skolan. Det är två som teknisk skolan och sociala vinnerskolan som kommer efter. Vill den tog först högst stått högt att kommentera? Ja, jag hade att kan säga från Vinnerskolan här är man just nu pratar men det är extra svingande vill jag säga. Som jag såg det så är världen brott något snägt att det ungefär nästan öll i Vinnerskolan här till vet alla handskolan eller och den tekniska skolan och jag såg för mig att här som vi skulle sälja skolan i nästa år till här och i Höjtlund Ärasland. Och tendensen så jag vet i London runt om att det är folk som kommer Vinnerskolan. De kommer, det här har varit ett skifte av Vinnerskolan och så kommer det är så akkurat uppgåva och akkurat erbjudning att göra den vägen så smittlig som möjligt att det blir till att komma av Vinnerskolan. Och det krävs så att de har den nämnderna har varit en tur och läsa för att fyra gånger vinner just nu. Vi tar nästa spårningen och som sagt, det går hånden upp på sina spårningar. Ja. Jag vet inte generalisera center, men man kan kanske säga att ofta kreativ och folk som är duktiga arbetar vid händerna och öliga kreativa så de har så ögon hålla sin skola. Och då är ofta kanske att det inte är så öliga gånger bra för.
Och spårningen kan mer är att jag känner ju de snoppar som arbetar när som det som sjuksköterska. Och här och innanför de flesta vinningarna har det är bara hopp att det klart kommer till utveckling. Stämmer in i skolan att det inte då kan undernegrättigt för arbete undernegrättigt för karriären inte för det ser du inte kapti Italia från det är en öle chili gång för så inte att det så jag vet akkurat det kan välja för Alltså i skildes på så att du spyr om ta i 4 timmar så sitter faktiskt där. Så inte det bättre proven eller det här skilt. Ja, eisen tar i folkskola. Eisen tar folkskola till att utbilda sig. Hvis en vill hota bliva sjuksköterska eller bliva du må ha pröva för att arbeta som sjuksköterska eller du må ha utbildning. Men du släpper inte in i skolan utan så att du kan gå minus utbildning. Och hela fäxte kanske inte du är inte hota sitta här du hellre vill hota vi ut i arbete det är du bränner för det. Men de som kanske bränna mest för det släpper inte till utbildningen att du inte klarar det som minus utbildning. Så jag säger var mer engagerade vi kanske arbeta och inte tunga sig att skriva dessa böcker. Ja, jag vet inte om sjuksköterska akkurat, men jag kan ta som jag rätt om det. Alltså jag vet från ekon fyrtöknon att det är folk som har varit skolavsvart och som inte har så väl i skolan som kanske blir nära där bästa startfolken ta det i slott igång vi gör något som gör mening för det. Och det kan vara mat som det lär på om det är sen det gör. Så då så vet jag att det är som kommer skolavsvart ur folkskolan som visar sig bli den bästa hantverkaren som vi har i landet. Och som tar till arbetarna tror ju switcha kan det egentligen det kommer bruka så functions som det här i skolan till döms inom matematik och fysik och annat rent praktiskt så då det så får det så då ha-upplevelse och I tycker det är att det är en pastor auktoritet att säga vi får alltid till inte mat att lära det på så att man kan ska förbygga långt ner i folkskolan är man färdig så faktiskt som är i skolan så jag vet det som jag måste säga. Jag kan gå också vart hur gång eller kött affär sitter du här samt då ska man få det med löfte men jag kan också vara först här Helena att det här skolan det är samspel också mellan skola och inlåd. Det här prova och som kan bruka flystra sen vi inlåd alltså uttryckliga för in i en fyrtåg och se vad ska kvartera tid att törva och så finner man det och inlåd här alltså. Det är ett första torsdag då som kom för av skolan. Kanske blir det lösning för dig. Ja, vi har ju en hackre uppbyggingar där det för vi har akademiuppbyggingar och diplomuppbyggingar för Lärsle och akademi och nå. Och här uppbyggingarna och för så att en Highland Sky stepel som kan skratta sig med uppbyggingar till på eller Skys till på. Det är ju en upplagd möjlighet att vi får ut till en stora företag eller till en stora allmänna företag till de Stjärnstolna eller Tjingarfälla eller en banka eller ett större roj eller och så det och säga men här var tycker jag starkt inte bruk för uppstigning och så gör vi ett uppbyggnad som så är snabbt så till det av intryck och fortching och tog och det är Eisen en par av skola som vi skulle männa upp att mera. Men det talar om arbetsplatser shape några företag från skolan. Ja, precis så. Och det alltid är en fantastisk möjlighet. Jag läser ju att i den rapporten att här melder man till att hästläge är ombyggnad och uppbyggnad äger man att kunna göra billigare, alltså att vinnaren kanske spudra sin mer och ut och så höjer uppgraderingen blir upp att mera. Jag vet att förlägga mätning är ett hotag som Selma sitter vill gärna lucka gräsen ifrån att som är en pars autori men det kan lucka nämna att Nils Winter tog sig om vi skulle hitta ett London till döms Eströge så får man se hur är det så i Eströge det är med annat hur att man här näck för omkostväckna finner ut här vad är det till så får ett eller annat egentligen hur hotell och då någon och så får man att lite sen de mer malrätta till värska näck för att se att här var spåras in och hvis det är till att bruka händerna och benen helt som ung så kan man ta så man ska läsa alltså efter att andra skolan inte ångsvägna lägger för en bond och det unga det är överhuvud huxa om att välja för den det blir nästan tröllvuxna. Så man du nämnde den början inlägget vi förlägga männing alltså då måste jag tydning ja kompetensen är viktig men efteruppbyggning vad ska det alltså det som vi nämner då man prövar sig fram vid hela skolan det är väl så att man söker tunnor. Yes, det är just det och jag hade ju vi då så sen jag vi hade oss att handskolan är outjust och en
och en kan man säga potentiella kan alltså ta som kan täcka till folkene till förlagarmenning. Alltså vad det är så vitt om på. Hej, här var ju några uppbyggar som är relaterade händelserna och som tar fagliga förlösen och förningar som är nöjare att få fyllt ojaträta. Han typiskt kan man säga så har hört innanför heter ötja. Och tog är det väl oförst att man kunde finna samstarv med det och att man både politiskt och vi arbetsmarknaden gör det att man fick skrina och sagt vad är det vi vill ha vart för vi och vad kunde det så som bjöd på så att man färdigt folk att det lycka bara på innan vi det du nämnde det är så sjukhusen som Helena säger att det är också sagt upp det är och här som då det hade ju tingsrätten att det skulle lägga en lov för förlöka meeting och det är att man attlar att man ska göra så att man för att öststation är kan man säga att lönen sen var tillkommen att man hickar för jag uppbyggliga förlagar hevet du eller kan hevet du att standa kan hevet du av real alltså kan hevet du arbete vi och hur kan du så släppa att han vägen till attlar där jag vill säga visst du döms attlar till sjukhuset så där hur snäck hevet du ganska långt och i bagagen löver för någon färska tid för kan mangla där så att du kan bli guidad han vägen till att kunna släppa in alltså och detta är ett öliga spännande. Det är spännande och det är stora möjligheter just nu. Så jag är framåt att kunna få folk ganska som jag angår också kan vara olika skola på, men som har en stora realvitan. Det är allt kontant så att jag har starva som vill säga att det är ganska det bästa starva som kommer ut till det som jag har haft kan man säga ganska var inte var så öliga aktiv och ute och tutsinda och första åren ganska var men som sitter här har haft när det är ett förlagar att och kan man tackna det bättre som man får upp alltså mycket potential det bättre man kan det. Men sen man nu för jag hade lust fast i dömen så är det ändå så när det är dömen är det för det kommer se vad ska vi ta vi välja gärna förlagar män och starsfolk men så hinner vi då på i pastan arbetsmarknaden och då är det så forskning och landets största fackförbund. Vad mån spelar fackförbundet eller borde fackförbundet spalt vi ut tillgången? Ja. Vi tar själva kan man rätta sig folks förlagarmenning. Det är så vi switchar tyvärr. Det är det att som det nog vet alltså har vi flera uppsagningar och vi har så stora skärjningar i allmänna sektorn och det som vi switchar är att det är folk som har kan man säga en som har uppbyggning innanför fyrskitting alltså så att tappa typiskt kappingen vi akademikerna. Jag vill säga att här visst hej hött och här man ska skilja i allmänna sektorn så hickar man kan man förlaga hålla att man tar en tarvar och så är det ganska något som här var på någon större förlagar medan vi rönnar fortälja och se vad ska det är allvidande han stora förning med falschen här var han vidande det här är en grund att stanna och mäta så runt att ta helor men för att det skulle kan vara lyckas starka kappingen vi akademikerna så är det nöjligt att man ger näka man häver näka helt konkreta atlaner man lägger planer för startfasen och man fär folk som är då kan man säga här förlagat att undervisa utom nimsko och man får skriva vad är det för skojven inte för jag vet skulle färda så att jag klarar att jag får uppgåva det kunde vi det så det är inte täppa i kappingen helt vi kan man säga hej högst uppgåva folk ja så här är och alltså vi ska kunna lyfta kan man säga till fundamentet vi har det och så att man färd kan man säga öppna veckan kan man säga mittentorven hur ska man kalla det ja men alltså man lyfter hej som det här var en otroligt goda förlaga så att det inte täppa kappingen med hej som kaffa bokliga har en större förlaga tog igång så sagt Ulla Kyrkjön så hade spårningar så jag kan handen upp och så får det mikrofon men också var flott ut väl med nu vi skulle ta så lösning och strukturer att det har ju varit så om det sånt något som näck var då man så vinner skulle så att kvar lycka vinner skulle oj upp i systemen och så i ruxi så att det var som att skulden ska kanske göras pastor så eller så är fråska försättningen det är stat så tur Jag ska lucka ber vi att så som att strukturen är brötter nog snägg som att vi så börjar från till ändan här för Jimrin så är trubbel ju att få att oss det är plats men också få ta ner affärsna så det är flotten jobb han är mycket av helt fundamentalt det så står en aggressiv konstruktion så att det är det är en extra camping platsen jag får cykelstoj bäj som navigatörer och som maskinmauer så att det är en utfordring som vi alla har bäj skolan och samhället som har tror jag att
det attraktivt att komma till det systemet, men det är närt och trånkar av en. Hade det något som början sagt att varslar att hur jag vet att du nämnde att ska koppla fast skipan på att det är väl att det är arbete igång kan man pröva att finna lösning på det och trycka på att man får en lösning på det så att säga man får en skipa tillgång till det är så att säga för en stackor namn går själv ska finna sig vid jobben i djungeln. Vad är skipa tillgång? Nej, skipa tillgång är att du löser en aspirantskipa. En skipa aspirantskipa så att säga att var lyckas det där. Och där är det nämligen själva ett personen själva som finner sig av praktikplats. Det går så lätt bort till er om så då så är en aspirantskip att jag säger att du var långt att det är förhandla så har vi alla. Det är vi arbetsvis när vi tar tillgång till sparfärder kan man renta lösa det utan att komma målvet ja. Och det blir arbete för till lösningen men det är öde inte se akkurat när det är en enda lösning på det men alltså att vill ha en lösning på det att du kommer att utbygga folk till avhållande större alltså. Bäj arbetsmässigt men också alltså ett intressant arbetsliv ja. Så det kan spåra att vi det var trots om bachelor eller inte bachelor och det är ett mål som vi diskuterar att man har man ska om det ska vara en part av universitetsuppbygging till steg syns det sista åren men i just något löst i att diskussionen vet inte något på att vad hänt ut där då? Ja, så det som det måste stanna för mig mycket men det som är halt själv det är att det är nog skilja gott hvis det är en att man kollar vid skivan som är det där. Lästa sätt som alltså. Ja, som man kallar det tror jag att bäj maskinmästare och skissförare tar blåa tar det är kvar ett en last som är internationellt definierad och ger möjligheter till arbetsmarknaden worldwide. Hvis man så kunde haft en utbyggning att säga så låt säga tar som det häcken till eller som det häcken till att göra kunde få att han Jag kan du skulle ha ösnen rätt det som att lägga forskjellige ting om man och att ha gas en traditionell uppbyggning av högskolan. Kvart är det så att det satsar på? Ja, alltså jag hoppas att en ny uppbyggning som är börja nu nämnde Danmark men det här samarbetet ofta vi börjar på en uppbyggning som kallas för EUX. Det är en kombinationsuppbyggning till att säga att en som inte lära till döms elektrikare att han samståndes teker en kommunal uppbyggning. Så att han i livet så ständer han vid en präkve som har haft vi FHS när orsaka budskapsarbete ettla kommunala uppbyggningar. Samståndet ser han östen i hon ett svojnabrev som handlärskare. Det tycker vi i hvert fall för nöker en gå och brottlöj och till att säga att det arbetar vi östen via tekniska skolan. Men lukka säga åtta som vi också Janne till att du är en lärare av eldaten i Nekvar, Arne Brøstjøre, og det var et serie av spännande starv. Men så kom vi också om för jag kom hem ur Danmark, fick vara någon och levde wow någon. Och jag fick ju an några som vi kände och fick vara som närmare lugga halka till toina. Och så fick jag lite prata vi tej. Det var och tej kände inte annat det det ska toira skolan. Det som vi också var inte är att så säger han kom sekreterare där. Jo han arbetsminister i Dubai. Jag kvackar så ja, två. Och så spurgade en annan och han säger jag kommer ur Kongo jag arbetar i Olivino. Vi arbetar som en plattform som maskinmästare. Jag också två. Det som var inte som är att ta i minst att toina att hesi unko kanske var inte sälja motiverade för att lära sig det första toina och
og lukka som, men det ble en menning, og til det som vi husker om, at vi må ikke gjøre utbyggingene så trånkar og smelar, at vi begrenser folk at fære videre. Og tror jeg at menningen og det vil jeg de selv, de som sitter her, fra at vi til byrja av, her i handelsskolen, kanskje 2-3 år etter nå, så det til en helt øren steg. Og tror jeg det nøyot at vi hoksa i utbyggingar således at møvelagene her til å slippe å gjøre, og at mennes evnen til ikke grunn at man har møvelagene til at komme over her. Jeg atleier lukka at bruka nekka minutter, nå var det godt, de som ikke har klokkene sitter, hun 11 men jeg atleier lukka bruka nekka få minutter at tåsa om marsnagil. Vi sitter mitt i marsnagil litt i et arbeidsplass i det, men om ikke så klubba lenge at vi godt 2 år, så stender det livet. Og av sommer i 16, så kommer det først nærmere inn. Ja, da bruker det ikke minutter at tåsa sin om potensialet i marsnagil i stedet. Hva det som vi skulle få på sjurtug, da vi tåsa vinner og bygger og ta veien som hetta kjært jo først. Du får lukka hovedet til at fader av Ansipa først. Men jeg kan huske om jeg byrja kjærlighet, du sitter midt ute i det, ja? Og marsjningssteppen blir bygd på en sunn av hva det for potensialet og sagt ui i skolen, hva det steppen skal brukes til, se ut fra tog som vi har tåsan utan om den sørste tøyman? Ja, det var veldig godt som Nils sier, at byrja vi her, at vi skulle menna en rikva nødvendig mødleik, samstånd som vi skulle anse etter at vi ikke bleket av borste som virker vel. Og det har vi så hårst til det har vi øyla brett og fjødbrøtt oppbygninger til på som virker vel på nekka måter. Det som øyla avgjørende til det vi får så stor smittlighet ui som mulig nå tar vi drukket kaffe på en dag vi setter opp ned så spurte jeg vil de undervisa tid og til dem som virkningsbudskapet av skolen Kjatikkon. Ja, det gjør vi, sier han. Det er viktig at vi finner ut at det som de lærer virkningsbudskapet blir lukket som virusmett på en eller annen måte, så hvis de har hva fortsette innenfor åkere utbygging av skipene, så får man det som er meritt for det. Altså at alt som man gjør, omkring får et plass enn å gjøre skipene. Men du sa ikke om smittlighet, men Bertina varvet av samfunnsfjellbrøttene i det smittligheten, så ikke bare vant fjall på rundt? Ja, det er det som øyelig avgjørende, at vi ikke får en skipan nå som her som kommer på jorden i eins. Altså, det må ikke være lipasteg som kommer på jorden i hele. Altså, det må være greie profiler som hender her vinnene etterspyr. Og tog det at vi må få en dialogene der vi vinner. Vi må, for at vi ikke misse at dette samstarvet som ved vinnene, som sier, ja, men hatt det han veien vi skulle fære, hette til vi fære har bruk for om det år. Og eisne men at det arbeidene som ligger ui at man gjør krev galdande, altså, ja, men så må vi eisen spøyde ui til dømes vi tar med PhD og som nøye. Etla, hvordan løser vi dette ved praktikkplass-systemen? Altså, der må vi helst ikke missa borste, for der vi flytt inn i en større skole, og så halde at så kan skolen løse alt problem, ja. Og da nå det så størst problem ved læreplassen, så kanskje skulle vi vente vi og sagt, kunne vi dyrke et samstarv ved underland, ved utland om praktikkplassene og haft skolen her. Altså at okker skole ble tjattnen og at vi fikk så velkvalifiserede lærere her. Men man kanskje ble sendt til Tysklands praktikk eller om FSS, at vi brukte tærre praktiske erfaringer som jo kanskje kappingarmessig ofte langt fremme enn vi i imenskonbransjen på sier. Så kanskje skulle vi vente oss når vi så vi får ikke utenlands i skolen, men vi får utenlands i praktikk. Til så en mulighet, men jeg så ikke noen muligheter i skoledetten nå, men han var øyelig glaselier, og vi skulle velge oss etter at vi ikke missa oljene under neklene og kassaapparatene og liksom relasjonene til at vi skulle oss ut og fungere en arbeidsmarknad som forvantar nekka av okkon. Og tog må vi varvade profilene og til resten tog at vi nå tog seg om branding i Jane, at vi drøyna at se at det heter åreskiftet i gang, nå så at vi tar vi færre inn i et tjonale, at vi så færre da som einstaklingar og ikke bare fire at bare vi og gjennom store baller. Det gjør vi ikke til samfunnet. Jeg kan men det nämns mitt ute fysisk det så kommer du som infrastrukturen men det är så att jag vet att du är parströs ner i Atlant och i Nekvar du långt det nu så vad ska det stäppa någon och i Nekvar vad potential sagt du för tunskola och i det det så är Nekvar mål där för det första hade jag att ta över sera
avbjørende miljø. Det vil si at vi kommer suttja på en annan, og i det her så kjenner vi ikke så nøy til det som gikk i handelsskolen, og ikke så nøy til det som gikk i Høytølen. Alt var for det første samlet sammen, et ung og det som leser. Vi tar mulighet til å gjøre noe spennende utbygginger. Nå nevnte jeg her vi EUX, som en kombinasjon av en handverskere og en gymnasial utbygging. Her tog kommer ut vi en prekke som dekket begge tingene. Mitt annet her absolutt en måte, og av flere ørene og som at du kan gjøre imiske ærer sammensetninger i utbyggingen. La meg nevne 8 døme. Til i dag har vi av tekniske skolen nekk stort talent innenfor tonløyk, innenfor utrått, for vi nevner 2 dømer, at tornemiker som gikk til åkken kommer til å ha muligheter til at takke en utråttar linje til dømes, etla til dømes en tonløyka linje, og etla en boskapar linje, som også veldig nøyert for en handverskere at det var visse skjottene. Så I sånn her øyne nekker ikke muligheter. Men du leier utvidet nevne til øyne står tørvere og etterspurninger og yrkesutbygging. Får vi flere folk enn yrkesutbygging ut I innendan til markedssystemet stender? Ja, det tykker vi også på, ja. Hvor skal man vinne takkapensjonen til studentaskolen for I også igjen? Ja, men jeg tykker til at det var for de unge som kommer inn igjen I skoledelen, då det suttja, ja, her en annan mulighet, som til dømes, det kan være både veier eller alle veier, at en som har valgt et teknisk ørt, han sier, ja, kanskje det bedre hvis jeg får innenfor handelsvinnene og venter med tannveiene. Et eller annet som har begynt student sier, eller begynner kanskje som student, og sier, ja, men handelsfag slett ikke galt. Du sitter inn av verstøyene, og sitter det genker, det ganske almindelig folk, donade folk, og kanskje helt har vi verst akkurat her av bestemt fire. Så da sitter jeg at og det ikke sånn til det, men som Lena sier, ja, vi skulle helst gjøre alt til lærersteg, så at alt vil være lykka og alt vil sammenblanda, men det gjør oss absolutt nekra muligheter. Men den punnskolen skal lofta Øysentheim som kommer ut av Martinstetten, hva blir bedre til familien som kommer ut ta? Jeg hadde til at Vindhalskolen hever en avgjøring I at selge seg bedre I for alltså en samla min name om man så må säga till att det är som färnhandavägen och vi söker oss en flyg som kommer av Vindhalskolan som har vi gjort ett min namn och så värsta skolpraktik att han och talet tycker vi kommer att växa till det hur så just är stanna och jag tycker det att Vindhalskolan skal ha en tattar dialog vi en Nujan Martinstetten. En man har haft I trimstøven til dagen det alltså. Och hva skal han tattar dialogen gjøre tørste? Nej, det skal som bona til faktisk ganger I Martinstetten at søtja Vindhalskolan og ta vindeveier som her og at det er naturligt framhalt av Martinstetten. Att om man lever kring här så får man till dömer som personer. Ja, så är det inne att det sålla sig att man smittliga kan komma I Vindhalskolan. Det krävs det inte att det mina av. Du nog som har fått mikrofonen ut till arbetsmarknaden I Livre Selma och Nils hit skulle ju också uppleva marknaden I Stäpplen och till sådär. När man kommer ut härifrån, kvärt potentialen för att tid ut kvärt det som his ner Stäpplen ska ge arbetsmarknaden. Ja, höst så hade jag kan nämna jag hade det är så fantastiskt spännande att få en spelnödjan skola. Så kan man säga har jag kan lugna nämna jag Jack vi går till Jack för detta skola. Han har fått en kampstad så att och ta boja vid eventuellt har det konsulterna kampstad gänga till det var sånt. Utskott och ta boja lunch. Så det är spännande jag kommer så flotta fina karmar. Det som jag alltid syns det huxar just nere centrum. Jag alltid att man tar sig om alltså kvart man arrangerar kanske att det kanske öle funta vi har inte någon mindre funta är sam ett skick väl som händer att man fär allt I en depen så utviskat och häsar
månaderna. Det tycker man får en stora vinning i att man får att vidare av utbildning kanske vi näck mer jaumet och man och kanske faktiskt också väl möjligt att du nämligen så kreativ och man tar kanske in som hitlon och måste kanske det. Men så det nej att ta look och bruka präck på att ta man mer ut alltså det här man så vara och att ta vi samla så att ösne vi kanske som som arbetsmarknaden och varför vi så från facklas så vi har öst som vi borde ju vara ute och undervisla kunna ta om ja men rätten till skilt i facklasserver för det tycker mycket att här alltså att man häver fackförbund och korsationer att vi så östne har en möjlighet till att kunna kan man säga samstarva vi jag kunde då fram undan men att man nu det samma här ger några möjligheter som kanske sker fram undan och helt det här det får vara det är helt givet störst en stor vinning för våra samhälle inte bara för Halmstad men också för samhället som att vi har så slutar spännande det. Så det var inte släppa, men det är gärna också en Roma, fantastiskt. Nils, du säger den allra första insparken att fyrtökare, du ställer fyrtökare, det manglar arbetsnöjs samtidigt så det här var tusentals som är arbetsnöjs, du efterlyste målen att matcha utbildning och arbetsmarknad. Vill det lättare att matcha utbildning och arbetsmarknaden och marknaden istället sen? Jag vet inte om det är marknaden istället som kommer till akkurat här, men jag tycker att det var väl en sekund att nämna, no? Ja, det gör det, men alltså om från matchen för det blir bättre att vi kan vara i shortly, men allt som kanske som är så hinner kan hända det är att man får mystificera sin det är det som händer inom skolan. Så man sitter och tvåsar vid närmare för skolan och i sån kantin och lärare trots att säger man alltså man som det är det jag tycker en stor orsak till att snäcka för höjtalare. Det är ganska vi har syntra luxus i förhållande mot lärarstanden till att vi kunde utsätta det här att det var sikta är vänlig omkvämt skulle vara så eller lunch. Och gör det London är man ganska uisonäck för en hinren alltså i som att London är det Janne som har stora parter inte så big on i långt här nere i fjärde flotch och väl kvar kos man ska ta om man ska ta alla mer finansiella kos eller man inte utbildar kos. Det är ganska för uisonäckt men jag tycker en stor orsak till att folk väljer att höjta här att till liksom ta sikra väl alltså ta hevet och starta och ta fria väl och spela inte vidare kan det vilja vara en person höjta eller så alla möjligheter öppnar det är inte här det är då och här är handskolan ganska isna törva fortälja att vi tar ut med det här det isna frukter det är ganska inte vill tydligt men tycker att det kommer en skola och att samla så är det inte lika störst en stor bröjting affära iver och ta en uppbyggning som kanske sen så övervis än henne så då också att då blir på att uppbyggning. Men så ser man beredda vi att hvis man i politik hvis man i England ska föra iver till anstödna så ska man föra iver om Gallagher sätta sig hinnerna på här som det 4 gånger och här som gör de parlamenten som är mer runt här kan så bara sitta i samma ställe med bara att skifta flocka sen till så det är ganska en av 4 mot 5 personer. Ja, och här står det så får du tog in tjogon och omframt att det är en checkpanels låttakare så är det en av de värsta så jag hade för att jag tar mikrofonen men det har rysligt checka så här det har väl alla som att tacka samman om och tacka för det igen. Tog in i färden och förra syndra ett lov handla mark var vi tog men tack för att det lustade. Ja. Och jag faktiskt tycker namn på för att det var sitter så hårt och lustade i hopp till att finns också på år blev inspirerade och att vi känner fortsätta checka här i skolan då. Till standard är så framåt för en utbildning av global nästan på nästa dag. Så stort tack till Wilhelm Petsen och till Egon Örgård, till Selma Elnesgård och till Nils Winter för att det var vi till att sätta heter checka igång. Och vi får röna hålla fram. Så är det att inte ska vara iva om att samla sig så har vi ett gott utgångar till på i förrjun som vi får att männa samman vid personen arbetsmarknaden. Tusen tack för det. Och tid finns jag själv och vi och kvar uppgåvor till annars här vi löper det någon. Det var ändå så att jag fick något 8 kl. 3 där till Testor Motöppna. Hon är till Hajers för Tikkon Eisner.